gråt. Jag gråter. Stora tårar rullar ner för min kind. Jag gråter länge. I timmar, i dagar. Man får gråta. Det är inget fel i att gråta. Jag tänker gråta mer. Jag tänker gråta länge. Länge, länge. Jag gråter när ni ser. Ni hör att jag gråter. Jag gråter högre. Det är inget fel i att gråta högt. Jag gråter på morgonen. Jag gråter under natten. Jag väcker er med min gråt. Stora tårar rullar ner för min kind. Ni ser att jag gråter. Ni ser tårarna. De blanka, stora tårarna. Ni skall se att jag gråter. Ni hör att jag gråter. Jag vill att ni ska höra hur jag gråter. Jag tänker gråta ännu högre. När ni tittar hit så gråter jag. När ni tittar bort så gråter jag. Stora tårar rullar ner för min kind. Jag gråter idag. Jag kommer att gråta imorgon. Det är inget fel i att gråta. Jag gråter när ni inte ser. När ni inte hör. När ni inte vet. Stora tårar rullar ner för min kind. Små, små tårar rinner konstant. Jag talar om för er hur mycket jag gråter när ni inte vet. När ni tror att jag inte gråter, då gråter jag tyst. Säger ni inget, då gråter jag. Säger ni något, då gråter jag. Jag gråter nu. Nu gråter jag. Jag gråter innan. Jag gråter efter. Jag gråter under. Jag gråter i telefonen, i ert öra, i ert huvud, in under skinnet. Jag gråter i drömmen, i er dröm. Det är inget fel i att gråta. Det är absolut inget fel i att gråta. Stora tårar rullar ner för min kind.